Idag har vi Baby Love and the Van Dangos med oss. Välkomna, absolut. Tack. Yes. Så ni ska spela på Siesta ikväll, som ni ska. Är det första gången? Första svenska festivalen som inte är, vad heter det, deciderad reggae-festival. Jaha. Jag spelar på Ulan Roots ett par gånger för. Det är första gången på en svensk festival, kan man säga. Vad riktig roligt. Festival. Det är det. Ulan Roots är ju väldigt mysigt. Ja, Siesta är också väldigt mysigt. Så. Jag visste faktiskt ingenting om det innan, men det är jättefint. Mm. Ja, den är inte så stor, men den är väldigt charmig, absolut. Ja. Men tror ni det kommer funka bra ikväll? Kommer ni, är ni spända? Du vet man ju inte. Alltså, vi har ju alltid, vi har varit ganska lite i Sverige. Det är nog kanske ett av de länder vi har spelat minst, även om jag är svensk. För det är ganska svårt att få lov att komma och spela i Sverige på något konstigt sätt. Mm. Så vi har spelat mycket i alla andra ställen i Europa. Men de få gånger vi har varit i Sverige har varit jävligt bra, faktiskt. Mm. Så vi hoppas på det idag också. Men alltså, vad har ni för favoritställe att spela på i landet eller världen överhuvudtaget? Norden, Europa? Efter igår så måste jag säga Dresden kanske. Vi hade en fantastisk kväll i Dresden igår med massvis av folk och jättefin fest. Vi spelar mycket i Tyskland och det gillar vi. Så. Ni är väldigt kända där. Kända är man inte, men alltså, vi har vi har mycket folk som står bakom oss och stödjer oss. Liksom. Vi har gjort det lite på det sättet, vi har spelat oss upp. Liksom. Spelat mycket och byggt upp en fanskara som alltid är det. Mm. Så vi har ju inte fått någon hjälp från media eller någon sorts promotion, utan vi har bara gjort allting själva. Och det gör också att vi har en ganska bra bas att stå på. Liksom. Vi långsamt jobbar oss uppåt för år till år. Ni kämpar, men det är kul. Ja, det går bra faktiskt. Hur länge har ni hållit på nu då och spelat? Jag vet inte. Omkring sex år. Ja, det är ju ett ganska långt tag ändå, men liksom, vad var det som fick er att starta bandet från början? Alltså, vi spelade i ett annat band som hette Forillo, som var ett ska punk band, okay. Som också spelade mycket i Tyskland. Mm. Och det gick så i upplösning, och så gick det några månader, och så någon från det band hade mer lust till att spela punk, och andra hade mer lust till att spela mer traditionellt ska. Mm. Så var vi liksom tre på det band, der fandt sammen om skaren. Mm. Og så samlede vi nogle folk, og så gik vi bare i krig. Så havde vi havde booking, det gamle bookingbureau fra Tyskland, som vi så kontaktede. Så på den måde, så var det nemmere for os at, ligesom, at komme ud på det marked, fordi vi havde en masse kontakter fra tidligere. Mm. Forstod du noget? Ja, lige gerne faktisk. Eller det meste. Men ja, absolut. Så ni har spelat ganska länge och hållit på, så det är väldigt blandade olika genrer där, det ska rock. Har ni någonting alltså speciellt som har fått er att spela just så här? Vilka band är det som, vilken anledning? Jag vet inte om det är väl mer kanske en blandning av olika genrer. Mm. Att vi är väldigt olika vad vi tycker om och vi lyssnar på allt möjligt. Så det är väl mest att vi försöker blanda och inte tänka så mycket genre kanske. Mm. Såklart blir det ju alltid det när man spelar. Men vi försöker mer och mer att tänka det bara som musik istället. Så det kommer mycket soul blandat in och det kommer alltså, jazz och doo-wop och alla möjliga konstiga genrer som får lov att blandas in i det. Mm. Så att det är mer kanske det att vi använder alla våra influenser och alla. Vi är väldigt retro. Jag är sån, det var länge sedan jag köpte en ny skiva. Letar mig bakåt till sån 20-tals blues istället för ganska bakåtsträvande, får man säga. Det är ju lite mysigt ändå, för då blir det lite eget också om man mixar upp och tar lite så här gammalt. Det blir trevligt. Ja, men jag vill jobba trevligt mycket på att inte tänka så mycket i genre eller så snävt, utan få lov att vara lite fri och liksom bara spela som vi tycker att det ska låta istället. Så det är... Har ni någonting speciellt som ni har släppt som ni är extra stolta över? Någon favoritlåt eller något sånt? Någon singel? Det är mycket. Alltså, vi har alltid... Första skivan gjorde vi i en sommarstuga som vi bara hyrde själva. Det är man ju rätt stolt över att det blev så bra som det blev. Mm. Den andra fick vi massa gäster som var ganska balla. Alltså, en som heter Doreen Schaefer som var med i det allra första skabandet på Jamaica som heter Scatterlights. Mm. Fick vi som gäst och spelade in med henne i studion. Det var man också ganska stolt över att man kunde få en sån gammal legend med. Och den nya skivan har vi gjort... allting själva på. Mikkel har mixat den. Vi har gjort allting. Och det är man ju också väldigt stolt över. Att vi liksom står på egna ben. Så.
Men den nya skivan, den kommer snart, eller hur är det? Den har kommit. Den har kommit? Ja. Ska du spela massa ikväll på den andra, eller? Det gör vi väl. Det blir väl lite sådär 50-50 gammalt och nytt, tror jag. Men rätt mycket nytt från den, tror jag, som kommer faktiskt. Den är jättekul. Och den är jättebra. Mm. Får nästan kika ner sen och kolla. Ja, det tycker du ska göra. Mm. Får hoppas verkligen att det går jättebra ikväll och sådär. För... Ja, vi ska göra vårt bästa i alla fall. Det ja. Gör vi alltid. Klart. Ja. Nej, men... Det är bara festa på och ha det jättetrevligt. Så får vi tacka för oss. Det ska vi. Tack ja. Så mycket. Tack för att ni kom. Tack själv. Yes.